Och här har vi en större rackare. Ja, Huaweis 20K växelriktare. precis. Den där klarar dubbelt så hög effekt som den här lilla 10 kW som vi har liggande här bredvid. Lite större kartong. Jag ska öppna och se vad som finns för roligt här i då. Samma sak här. Ja, borrmall för att få korrekt mått när man sätter upp den på väggen. Så att man sätter den mot väggen, markerar hålen och borrar. Och samma kontakter som 10K. Ja, precis. Exakt samma uppsättning kontakter, dock lite fler DC-kontakter. Så att just den här 20K-modellen den har ju då dubbelt så många ingångar för DC-sidan som den här 10 kW har. Av naturliga anledningar kanske eftersom den har ju dubbelt så hög effekt. Och sen så har vi Väggfästet. Det här är då den biten som man sätter på väggen som man sen hakar upp växelriktaren på. instruktionsboken. Ja, den här första som man brukar slänga. Ja. Och lite skydd. Även så här. Det är som ett barn på julafton. Ja, det här är ju det bästa man vet. Att öppna upp. Lite större. Har du plasten här? Ja, så. Lite större, men Du ställer dem bredvid varandra kanske? samma design. Ja. Lite tjockare bara. Ja, precis. Utsidan ser ju rätt identisk ut. Utan det är ju... Ja, den här har gått på diet. Det är lite slimline. Ja. Här kan man ju se att den är ju väldigt mycket högre, 20 kW. Men Ja. ytmässigt på väggen så tar den inte mycket större yta. Nej, ja, det är nästan exakt samma dimensioner. Det är bara tjockleken som skiljer. Ja, precis. Vad kan det vara i viktskillnad då? Några kilo? Det beror på hur stark den är om det känns mycket. Ja. Men inte så jätteviktigt. Som en mellanstor Cocker-Pro. Ja. Ja, men den är absolut, den borde vara tyngre för det är större kylfränsar på den och den ska ju hantera dubbelt så mycket effekt som den här 10 kW. Ja. Men det är ju väldigt fiffigt att om man väl installerat en så ser allting identiskt ut nästan. Ja, alltså för installatörerna så är det ju jätteskönt att det är samma teknik bakom de här. Det är samma typ av kontaktdon både för data och för kraftkabel. Lite grövre kablar bara för kraften. Och sen sitter det lite fler ingångar för solcellerna då. Det är det stora skillnaden. Men det är samma typ av anslutningar, samma vred, samma sätt att konfigurera och starta upp den här. Ja. Det är jättebra. Och varje sån här port är plus och minus och en egen MPPT eller hur ser det ut? Ja, den här har ju då 2 stycken, man kallar det MPPT eller kanaler. Och sen har man då 2 ingångar på varje kanal. Så att den kan ha 4 slingor med solceller men då sköter de den som 2+2. Tar det längre tid att installera en sån här stor än en liten eller tar det exakt samma? Det är ju några fler sladdar. Det är ju det enda som skiljer så att det är ju marginell tidsskillnad. 5 minuter extra? Ja, alltså det är ju... Den är ju inte heller så att det måste vara 2 personer för att lyfta den här på plats. Utan just att man har gjort det här smarta med väggfästet och gör ju att när man har satt väggfästet är det ju väldigt lätt att för en person bara hänga upp växelriktarna. Ja, jättebra. 2 styckna av Huaweis bästsäljande växelriktare. Bägge är väldigt, väldigt populära på den nordiska marknaden. Ja. Och bägge är väldigt snygga. Ja, från när vi på release distribuerar de här så kommer de alltid med wifi och datadongel, även 20 kW. Alltså, ja. Det har vi inkluderat i standard i våra växelriktare. Så samma sak här som på 10:an. Du behöver inte köpa till någonting. Det är standardverktyg. Du behöver inte öppna upp någonting. Snabb att installera. Trevlig att ha sig. Helt korrekt. Ja. Ja, men då tackar jag så mycket för denna introduktion, Robert. Ja, tack för det. Jättekul att få komma hit och prata om de här växelriktarna.